Fan vad fräsch, värsta listen här. Jag har aldrig suttit i en Tesla förut. Coolt. Alla andra har mindre flaskor, men du kör en full size. Jag är törstig. Okej. Fan vad klint det var. Det finns ju inga grejer här överhuvudtaget. Nej. Okej. Leklådan, den såg jag direkt. Ja. Där står det leklåda. Du kan spela spel och allt möjligt här. Olika grejer. Här var ju Netflix och sånt då. Ja, Netflix och chill. Får se hur baksätet ser ut. Går det att fälla dem där eller? Ja då, det kan du. Fan, det är glas hela vägen. Ja. Faktiskt. Sen här kan du ändra hur du vill att din blås ska blåsa på dig. Jaha. Så här. Schysst. Ja. Det är trevligt. Och allt så att säga. Det finns mycket roligt här. Ja. Gör det. Coolt. Ja. Vad är det mer? Vad är det här då? Vad är det för lycka? Ja. Ja, precis. Ja, det var det djupaste facket jag sett någonsin tror jag. Det var lite mer skit. Ja, precis. Skit var det ja. Och sen kan man säga så här. Vi trycker på den här nu då. Öppna handsfacket. Ja, där hade du snus, ja. Ja, precis. Skicka på en snus, kan du. Ja, coolt. Ja. Det är mycket roligt, faktiskt. Mm. Bilkamera, det ser jag direkt. Vad är det då? Ja, det kommer ni ihåg i minnen då. Här kommer vi gående så här. Ja. På vakten då. Jaha. Ja, ska man ha filmspelare och ser man dig. Så tittar på telefon. Ja, och sådär. Ja. Det är roligt. Allt som har hänt. Ja, schysst. Ja. Ja. Kan du visa live då? Ja. Inte när du... Jag har ju kamera i bilen också. Ja. Så live är inga konstigheter. Det är ju nu det. Mm. Här ska vara live. Ja, schysst. Är det. Mm. Ja. Vad kan man mer göra för roligt? Massa roligt. Jag tänkte inte jag skulle ändra färgen på den här LED-listen. Ja, den här LED-listen var ju nice. Mm. Lila. Jag har bara liksom glömt hur man gör. Mm. Jag tror att det är här någonstans. Och sen är det... Tror du? Jag tror leklådan. Och sen är det... Signalhornsljud. Ja, jag tror att det är... Färgläggning. Ja, där är det. Anpassa. Nej, det var bilen det. Precis, bilen. Det är den färg. Man ändrar färg på. Ja, exakt. Ja. Kan få den lite tjejig sådär. Fast den är fortfarande vit. Ja. Göj. Så det var inte där. Någonstans. Jag kommer inte ihåg. Amelie kunde det här. Mm-hmm. Ja, mycket. För Spotify. Mm. Ja, precis. Och det är ett eget konto. Alltså, den speglar kontot. Så jag behöver inte hålla på med telefon. Mm. Så den är inne liksom i dig själv. Har den internet? Ja, hela tiden. Ja. Alltid uppkopplad. Man får uppgraderingar och allt det här. Så att... Fan vad smutt då. Mm. Men nu ska jag gå tillbaka till den grymmaste bilen av dem alla. Men kör nu då. Sätt BMW. Okej, jag kör. Det kan du titta. Om du... Trycker på bromsen. Jaha, jag ställde det i sätet också. Ja, så swipar du bara framåt där. På den där? Ja. Vad händer då? Så. Nej, så släpper du. Så gasar du. Jaha. Ja, vad schysst. Ja. Vad fan. Så, och du behöver inte bromsa, du kan bara dra ner så här. Mm. Vad gör du? Lägger ni i backen? Ja. Jaha. Ner så här. Du behöver aldrig bromsa. Uh-huh. Nej. Men vad du måste ju bromsa, annars smäller man ju. Kör den, gasa. Ja, schysst det. Okej, coolt. Ja. Spänn fast säkerhetsbältet. Mm. Det är inte ens det kunde den göra åt mig. Ja. Vi backar. Det är ju schysst att backa om det också. Mm. Ja, du har ju döda vinkeln och sånt. Men den ser den där bilen, du vet. Ja, den ser allt. Jag ser linjer i backen och allt. Jaha, du sköt den bak sätet också. Mm. Vad händer om jag trycker på den där? Då öppnar du. Öppnar det fram. Ja, nu kan du öppna där.
Trycker bara. Nej, där uppe. Jaha, öppna. Åkte den upp. Jaha. Den får man ju öppna själv då. Men sen har du bakluckan öppna och stängd då, som vanligt då, såklart. Då ser man den åker upp där i all tid. Ja, fan vad coolt att gå och stänga alltså. Ja, den kan du stänga. Ja. Men framluckan, den gick inte att stänga. Nej, den är som en motorhuv då, så den måste du stänga själv då. Coolt. Hur stänger man av bilen då? Nej, den är avstängd. Det är bara att gå. Den låser sig själv också. Så fort min telefon försvinner då från bilen, då låser den sig själv. Man öppnar dörren då här. Nej, trycker på knappen så. Jaha, schysst. Fan vad smutt. Ja, ja. Man kanske skulle köpa en sån här. Där kan du lasta lite skit om man vill. Nu låser den sig för jag kände att jag gick en bit ifrån. Dörrarna. Mutt. Ja, kul att titta.